Ja, det verkar så också som att Los Angeles County Sheriff's Department också hade internal gangs. Jag slår upp det lite snabbt. Här har vi den. Jag ska kolla. Los Angeles Times. Jag ska bara se om jag får läsa den. Jo, men det verkar jag få. Prosecutors fear LAPD gang unit scandal could jeopardize over 300 cases. Grattis! Den är publicerad 2023. Nej, det är en ganska stor ryck. So, with criminal charges looming against officers at the center of the Los Angeles Police Department's latest corruption scandal, county prosecutors have started a broad review of hundreds of cases that rely on testimony or evidence from at least 2 members of a gang squad suspected of making illegal stops, stealing items from suspects, according to multiple law enforcement sources. Ja, men making illegal stops så här, och sen stjäla saker från folk genom dem. Det går att göra. Det är ganska fucked up att man lyckas göra olagliga varianter av det eftersom civil forfeiture finns. The sources who spoke on the condition of anonymity tror fan det är, för annars tänds det eld på typ. Det var en polis som var visselblåsare som brann in i sin polisbil bakom LAPDs kontor bland annat. To discuss the deliberations within the Los Angeles District Attorney's Office said that as many as 350 criminal cases have been identified as potentially compromised. Erik Sinde som har hammaren och skäran så tatuering fast med torshammer. Wow. Wow. Prosecutors will have to weigh whether they have enough evidence to proceed with pending cases while also potentially revisiting prior convictions or guilty pleas that hinged on the testimony of officers tainted by the scandal. Tekniskt sett så tycker jag att alla som har blivit utsatta för de här poliserna kan gå fria, mer eller mindre. LA är en helt sjuk stad byggd för sånt här ska hända. En eller 2 korrupta poliser. District Attorney spokeswoman Tiffany Blacknell confirmed that LAPD has sent the results of its investigation into 2 Mission Gang Unit officers to the District Attorney's Office, which will decide whether to file charges. Okay, so 2 Mission Gang. The LAPD has said that at least 15 officers are involved in the still unfolding investigation. Det här är 2023. Det finns en större sån här gängskandal innan också. But the department has declined to name them, citing confidentiality around personal matters. Givetvis, 2 officers have been sent to face disciplinary panel called a Board of Rights, indicating the department is seeking to terminate them. Although it's unclear whether these are the same 2 officers facing potential criminal charges. Bra där grabbar. Applåder till alla inblandade. Ja, men det är också intressant att de 2 som facing potential criminal charges måste ha förlorat sin så kallade qualified immunity. Vilket är bara det är wild.
Alltså för att en amerikansk polis ska kunna åka dit på någonting så måste de oftast, speciellt en sån här grej, som typ att de satt dit folk som inte ska åka dit. Då krävs det att de förlorar det de kallar för qualified immunity. Och det är att de behöver inte ta ansvar för sina handlingar. Och oftast tillåts de då att säga upp sig själva. Säger de upp sig själva så slipper de criminal charges och de kan gå till nästa police department och söka jobb där istället. Man kallar det med det något problematiska namnet gypsy cops. Så det finns flera fall av sådana här där bland annat poliser har varit exempelvis fulla på jobbet eller du vet sådana grejer, halsslagit ihjäl personer och så har de kört qualified immunity via police unions, sagt upp sig själva och börjat jobba i ett annat county istället. Så de liksom förlorar inte rätten till att vara polis bara i det police departmentet. Vilket är fucked up. Depending how many of those 15 are eventually swept up in the scandal, the fallout could be significant. Thousands of existing criminal cases, including some involving suspected gang members facing serious charges, could be jeopardized, according to 2 law enforcement sources who cannot speak freely because the probe remains ongoing. De vill nog också hålla sig vid liv, tror jag. Min farbror är polisen som spelar in porrfilm på polisstationen. Ja. Den är också bra. Legal experts say prosecutors may have trouble obtaining convictions in cases that rely too heavily on officers who are accused of criminal conduct, including theft. Those cases would likely fall apart, experts say, unless the underlying investigations include evidence beyond the testimony of the officers whose credibility is now being called into question. Fat chance att det här händer. Fat chance, säger jag bara. It was not immediately clear whether the defendants in the cases under review have been notified. In the past instances in which officers have been accused of wrongdoing, the district attorney's office sent letters to the defendants whose cases listed one or more of the accused officers as potential witnesses, urging a response if they felt their involvement was prejudicial or merited further review. Det visar sig att en av de som utredde det här kan ha gjort fel. Tycker du han hade rätt om dig eller vill att vi kollar vidare på det? Jag vet inte. Det hade kvittat vad jag hade gjort eller inte gjort. Jag hade fortfarande fuck him. In a mission case, the department announced previously that months-long internal affairs investigation uncovered evidence that members of the division's gang enforcement detailed illegally stopped people and stole from them while routinely turning off their body cameras to avoid being caught. The FBI is also investigating the unit for potential constitutional violations. Authorities believe that in one instance of an officer drew a gun on a person who had been stopped and took the person's property, according to 2 law enforcement sources who requested anonymity to discuss the ongoing investigation. One of the sources described the item as a knife with the brass knuckles on its handle. Prosecutors have debated, as the sources said, about whether to charge the officer with robbery, which is defined as taking the property with the use or threat of force rather than theft. Ja. Hur många timmar ska jag egentligen skriva? Du skriver de timmar du var på jobbet. Oavsett. Prosecutors and some of the LAPD's own investigators have raised questions about whether the department's initial probe was too limited in its scope, according to a source briefed on the case
who was not authorized to speak publicly. Kolla, alla har bara munkavle. Det är liksom... Det kommer inte gå någonstans. Internal Affairs investigators obtained warrants to search the work lockers of the officers under suspicion. But a request to search their homes for additional evidence was denied, according to the sources briefed on the matter. Some inside LAPD's Internal Affairs unit expressed concern that the officers under suspicion were being allowed to get rid of incriminating evidence. Ja, såklart. Skriver ändå alla timmar. Det är ingen fråga på det. Skriv alla timmar direkt. The allegations against the mission officers has shaken the department. No, it has not. Evoking past controversies involving other specialized units that committed misconduct in the name of fighting crime. In a briefing on today's police commission meeting, LAPD Chief Michael Moore said he wanted to let the investigations play out before commenting further. Men i alla fall, intressant att allt upp till mord kan vara misconduct. Yep. Och ofta när poliser döms för mord, ta typ hon snuten som klättrade som gick in i någon annans lägenhet och sköt en person som satt och kollade på TV typ. Så blir det ju inte mord ofta. Jag vet annars, det är precis det jag menar. Det är så jävla fucked up. Man ska också ha klart för sig att när du blir utredd för misconduct av Internal Affairs så har du rätt att ha din representant från din police union med dig. Och police unions är mäktiga. De brukar vara ganska bra på att tysta även Internal Affairs. Liksom, och väldigt, väldigt ofta så när det sker misconduct mot civilpersoner så är den vanligaste grejen att polisen jobbar kvar. Staden, så police departmenten, staden betalar ut pengar i en settlement till den som har utsatts. Och det blir inga criminal charges. Jag vet inte hur många miljoner dollar NYPD hade betalat ut förra året. Jag tror... Ska kolla om jag kan hitta det lite snabbt. Uh, 2024 borde finnas. 309,56 miljoner dollar betalades ut i settlements. Det är liksom totala kostnader för utredningar, rättegångar kring saker och ting. Jag ska köpa en jävla ö. Det är en bra idé. Köp fjuk här ute i Vättern. Vi har redan haft en ensling där ute. Det går att bo där igen. Jo. Svenska polisen jobbar på det.
Vi ska också komma ihåg att svenska polisen är också väldigt, väldigt, väldigt snälla. Eller svensk rättsväsende är väldigt, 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 väldigt snälla mot poliser. Även om det är så att de faktiskt åker dit på någonting. Men ofta åker poliser i Sverige dit på så jävla dumma brott. Som typ stöld för att du snodde en sallad på Ica Maxi. Eller typ... När man råkar... Ja, hon bara råkar glömma salladen i självskanningen. Det var typ 89 spänn. Ja, den gjorde hon dessutom i tjänsten. Det var inte så här, det är inte så här personalen kommer springa upp till polisen och försöka förhindra dig. Du är ju för fan beväpnad. Jag menar, vad ska du som Ica Maxi clerk göra då? Men i alla fall, så när vi läser om LA i svensk press nu så ska vi komma ihåg att det här är den polisdepartementen som demonstranterna går upp mot. Om man någonsin undrar polisfack i riktiga fack så kan man bara komma ihåg att USA motarbetar alla fack utom dem, ja. Ska vi se. Australien, polisen i USA sköt reportern med flit. Ja, jo, det såg man rätt bra i klippet. Jag vet inte. Det är svårt att neka den. Hade jag jobbat på Max hade jag sprungit fram och hoppats på 9 rätt i plytet då. Jo, men så kan man ju göra också. Ja, man ska ju alla gånger vara mycket mer orolig om man är i LA och tänkte vara med i en demonstration. Ja, absolut. Det... LA... Just idag verkar ha varit ganska så lugnt i alla fall. Kaotiska scener från protesterna i LA. Polisbilar sätts i brand där, jag ser. Jävla Aftonbladet kör YouTube Shorts. Demonstrationerna mot den amerikanska migrationsmyndigheten ICE och dess razzior där ett 100-tal invandrare gripits har urartat i upploppsliknande scener på sina håll i Los Angeles. På söndagskvällen lokal tid attackerade en grupp demonstranter polisbilar på motorvägen och flera personer greps. President Donald Trump har satt in 2000 soldater ur nationalgardet för att upprätthålla ordningen, vilket fått skarp kritik från lokala politiker. Det är så. Hur läget är i LA kommer ju ånga på ICE. ICE skiter i det där. Det har skett samma sak som i Los Angeles nu har skett redan i Pennsylvania. Det varnades som det igår. Så ICE kör igen. Så du kan inte ånga på dem mer. De kör bara. Jag vet inte. Det känns som att andra polisdepartments har hanterat saken lite bättre. LAPD är som sagt inte kända för att du vet
göra bra beslut när det behövs. Det är kul att de 2 trending tabs jag har på USA på Blue Sky är Ice Protests och Love Island. Man har kommit fram till att den ungefärliga kostnaden för militärinsättningen i Los Angeles kommer gå på ungefär 134 miljoner dollar. Vilken är en helt störd siffra för ett upplopp. Och då har vi inte räknat med polisens kostnader än. Trump har kallat in nationalgardet för... Ja, precis. Han har inte kallat in dem för att upprätthålla ordningen alls. Han har ju kallat in dem för att elda på där. Vi verkligen vet hur det går till när man indoktrinerar. Ja, det hade man ju kunnat... Jag tror säkert att det kommer komma sådana gräv rätt snart. Men eftersom vi inte vet vilka ICE-agenterna är så blir det svårt. 134 miljoner